som han seglade över 6,25 i sitt tredje försök. Nu är det världsrekord 6,25. 6,26. Han måste vara tungt efter den här OS-upplevelsen. Och visst, han hoppade 6,15 i Lusanne i torsdags. Men världsrekord, det är att begära för mycket. Och så går han in och tar det i andra priset. Det finns inga ord för hur fantastisk den här killen är. Se och njut. Se bara och njut. Det är måttelöst. Återigen sätter han punkt för en jättefin friidrotts eftermiddag den här gången på det bästa sätt man kan tänka sig med världsrekord. Ja, så här har det ju sett ut. Jag tänker på EM i Rom där hela alla i publiken stannar kvar och väntar. Tänk om vi gick det inte. Samma sätt var det i Paris. Det är attraktion för alla. De vill inte missa det. Här är omåttet populär. Vilka arenor har kommit till Europa? Om publiken stannar, de stannar i det sista för att vittna historia. Det är precis det han bjuder på. Och någonstans så kände jag så här, när Jakob Ingebrigtsen stod i det där världsrekordet, så jag tänkte han sagt, vänta lite här nu, är inte jag bäst här i den här galan? Ja, men då, jag ska inte säga så här, men då, ja. Ja, om vi får agera lite tankeläsare så är det lite helt osannolikt att det var en kanske en liten del i det som spårade Armand Duplantis ikväll, att också bli bäst i afton alla kategorier efter det att Ingebrigtsen hade satt sitt världsrekord på 3000 meter.